Hallå gott folk och välkomna ska ni vara till en sprillans ny Pokémon-video här på min kanal. Och tänker ni så här att det var ju väldigt länge sedan, och det är sant, det var i alla fall en 10-12 dagar sedan den förra Pokémon-videon här på min kanal. Och det är av den enkla anledningen att det har ju varit jul, det har varit nyår, och jag har för en gångs skull tagit lite extra långledigt ifrån den här kanalen. Kan jag säga så? Nej, det kan jag inte göra, för jag har gjort det förut. Jag har tagit en långledigt från den här kanalen förut. Jag har faktiskt inte tagit långledigt alls, för jag har ju jobbat som vanligt och jag har lagt upp videos varje dag på min spelkanal. Så att, jag har kanske inte tagit så mycket ledigt ändå. Däremot så har jag inte lagt ut någonting här. Och det är av den enkla anledningen att jag inte har spelat lika mycket Pokémon under jul och nyårshelgen. Eller inte ens veckan efter faktiskt. Eller veckorna efter som jag gjorde veckorna innan. Nu är det också så här att det har ju kommit lite små event och sådana saker. Det har kommit Spotlight Hours och det har varit lite så här. Som till exempel det eventet som är ute nu. Sinnoh Collection Challenge. I min värld, alltså ni måste jämföra nu till exempel med november. Och i början på december. När jag spelade Pokémon som mest nu i år, eller jag i fjol då. Och sa att det kommer nya saker hela tiden. Och det gjorde det. Det kom nya saker hela tiden i spelet. Och det var därför det var så ofantligt trevligt att spela det. För det kom verkligen nya updates och events hela tiden. Nu på senare tid, de sista 2-3 veckorna. Då har det ju faktiskt inte gjort det speciellt mycket. Det var ju den här lilla nyårstjosan. Där man faktiskt kunde få... Den här, man kunde få vissa Pokémon med hattar och glasögon. Och visst, jag fångade några sådana rackare. Jag Slowpox heter de, by the way. Tur att jag kommer ihåg namnet. Taran! Jag fångade några sådana rackare. Jag fångade lite andra Pokémon också. Men jag spelar inte jättemycket. Det vi däremot ska göra nu, det är att vi ska ta och... nu har inte jag ens på lacke, skitsamma. Det borde jag sätta på till nästa evolv dock. Om jag ska evolva mycket. För jag är väldigt nära 42 nu. I alla fall, vi ska ta evolven sån här bara för att få... Evolven med glasögon. För det fick jag ingen. Det här är 2021, exakt. Vi fick massa 2020, men vi fick ingen med 2021. För jag har inte evolvat någon, som ni såg när jag tryckte på evolven. Var den här trestjärnan, jag tror det. Ja, den var trestjärnan, den var en ganska bra trestjärnan också. Nice, då har vi en sån rackare från 20, från nyårseventet. Och sen raidade jag en Genesect häromdagen. Nu är det ju dock nya Legendary Raids ute. Och som sagt, det är Sinnoh Collection Challenge för er som vill göra den. Och när ni har gjort den, då får ni lite goa grejer. Det är inte supermycket saker man får. Men å andra sidan, om man spelar Pokémon varje dag och är ute och går och plockar Pokisar. Så får man nog de flesta utav de här ändå. Så det är liksom gratis rewards mer eller mindre. Nu är det också så här att förra veckan så var det en annan Collection Challenge. Och jag fångade alla utom en. Alla utom en. Jag försökte verkligen få den sista. Men Ferrosid hittade jag verkligen inte någonstans. Det är en sån här. En Ferrosid. Den rackaren hittade jag ingenstans förra veckan. Så jag fick alla Pokémon som var i den collection. Men inte Ferrosid. Och det var lite tråkigt. Vi hade hoppats på att få göra klart det hela den collectionen. Nu dock gott folk, som ni ser på skärmen nu, så har vi vad heter den? Chimchar, ja precis. Den rackaren är med i... vet du vad vi gör? Vi tar den med Golden Razz Ultra Ball bara för att få den. Bara för att få den rackaren. Nu tog jag inte och satte på mig lackeggen då. Skitsak samma. Jag är ju väldigt nära på 42 som sagt. Kolla min hörlursfrisyr. Hur underbart är inte detta? Jag är väldigt nära 42 som sagt, och vi ska naturligtvis göra en video på när vi dingar 42. Det vi ska dock göra innan det är att vi ska spela in en video på eventet som är nu på lördag. För nu på lördag så är det Community Day. Kolla här dock. Nu har vi två stycken. Vi har två stycken. Men vänta nu. Intressant ändå att de har lagt in Shadow Pokémon. Det kan jag tycka är kul. För då är det verkligen så här att... Fast då blir det verkligen inte så här att man får de här pokisarna bara för att man fångar Pokémon. Utan då måste man faktiskt battla också. Med grunts och så. Det är lite intressant. Vad var det mer här nu eller?
Vi har, kolla här. Igår så var det ju Drifloon event, alltså Spotlight Hour. Av alla hundratals Pokémon de har lagt ut i spelet, så finns i spelet, så valde de att ha Drifloon som Spotlight Hour igår. Vilket jag kan tycka är inte det lite konstigt att de lägger in Drifloon som Spotlight Hour av alla 100 Pokémon när de precis nyligen hade Drifloon i Halloween-eventet där det var extremt mycket Drifloon ute, där man fick hur många Drifloon som helst. Konstigt att de väljer då Drifloon som en Spotlight Hour Pokémon. Här som gott folk så har vi en till rackare, den här piplupen här. Som, nej, vart tog den vägen nu? Nej! Piplupen försvann, gott folk! Och nej, vilken failure! Den var ju här precis. Piplup, vart är du? Oh no! Den tog bort, den försvann. Den tog vägen bort, som vi brukar säga. Ah, ja, det är inte hela vägen. Jag fångade precis en sån här Buusel. Säg det namnet 10 gånger snabbt. Buusel fångade precis. Och den är med i den här Collection Challenge. Så nu har vi fått 3 stycken. Som vi behöver. Och jag ska ta och plocka ut den här. Jag har satt på mig Lucky Egg. Jag har satt på mig en Incense. Och jag ska visa er det här eventet. Där, hela den här Collection-saken som är igång just nu. Vi kan gå in på Display Capture. Och här har vi den då. Vi har Countdown to Pokémon Go Tour Kanto. Nu är det ju så att det kommer ju vara ett lite större event i spelet alldeles snart, om bara några veckor. Men innan det så är det några små saker som de har lagt in, och det är bland annat den här countdownen då. Det är hela den här collection. Vad är det här? Oh, nej. Hela den här collection-eventet där man kan fånga lite Pokémon från olika regioner. Men här är i alla fall den som är just nu. Och då är det, ja, ni ser ju, det är ett helt gäng med pokisar som spånar oftare i världen. Och om man går in på spelet så kan man ju faktiskt scrolla bort till vänster. Och så scrollar man ner och så ser man egentligen det som jag visar på skärmen nu. Eller liksom, ja, det som jag visar här på skärmen till höger där. Det är ungefär det som står till vänster på Pokémon-skärmen här nere. Ni som ser på mobil nu, kanske det blir kanske väldigt smått för er, men jag hoppas ni ser ändå. Så här står det då. Event themed wild Pokémon. Event themed 5 km ägg. Och event themed field researches. Sen är det samma sak då i som raidbossar. Och just nu så är det Heatran som raidboss. Och det borde stå här någonstans. Jajamän, här står det. Heatran will be appearing in 5-star raids. Så där har ni hela Sinnoh-challenge-eventet. Vi kan gå ut till updates här igen. Och om det är så att ni går in och läser lite på updates, så ser ni att det är inte så jättemycket saker som har hänt i spelet de sista veckorna, så som det var i november eller oktober-november, då vi faktiskt la ut som, det var ju någon vecka som vi la ut Pokémon-video varje dag, bara för att de la in så sjukt mycket nya saker i spelet. Här har vi en piplup, gott folk, kolla, det var den lilla rackaren som vi missade förut, eller rättare sagt som vi hittade förut men som inte tog. Golden Brass, Ultra Ball, Smackaroony, great throw. Så det enda som egentligen har varit på den senare tiden, det är ring in 2021 med Pokémon Go och hela det här eventet med där man kunde få olika glasögon och hattar och sådana saker på sina pokisar. Men annars, mer än det är det faktiskt inte supermycket. Det vi väntar på nu som sagt är, kan vi se det här någonstans? Nej, det kan vi nog inte. Men det är i alla fall nu på lördag, om jag inte säger helt fel nu. Nej, det är nu på lördag, så är det Machop Community Day. Och då ska vi ju ut och spela. Och förhoppningsvis spela in en video i vanlig ordning. Så är det med det, gott folk. Kolla här nu. Nu ska jag visa er. Jag är extremt nära på att dinga 42. Och jag tror att vi kommer göra det på lördag faktiskt. På Community Day så kommer vi dinga 42. Det vi behöver göra då dock är att vi behöver fixa en till Evolve på en Eevee. Och det är en Leafeon. Och det gör vi vid ett Pokestop. Och sen behöver vi använda
13 stycken Evolve items, men jag har så sjukt många Evolve items så det kommer inte bli ett problem. Om vi scrollar ner här så får ni se på alla mina items som jag har. Det är, jag har visat dem här i en annan video, men visar dem igen. Det är säkert folk som undrar. Vi har vi har 19 sandstone, 27 kingsrock, 25 metal coats, 26 dragon scale. Jag har till och med 10 stycken sinnoh stones. Så är det någon sinnoh Pokémon som jag inte har evolvat än, så kan jag faktiskt göra det. Men det löser vi där och då. Med det sagt gott folk, så var den här lilla Pokémon update videon tillbaks. Jag har ju sagt det flera gånger. Precis innan jag började spela Pokémon Go nu igen i slutet på förra året, så sa jag det att jag vill kunna lägga ut fler såna här korta videos där jag faktiskt bara pratar av mig lite. Jag visar hur det står till med mig och mitt Pokémon-spelande. Och bara ta det lite chill. Och då sa jag så här, bättre att det är någon kort video än ingen video alls. Och de allra flesta utav er höll med om det faktiskt. Jag tror att typ alla höll med om det. Förutom någon annan som skrek att de vill ha video varje dag och längre videos. Men ja, så är det ju gott folk. Det är alltid någon som kanske inte håller med. Men med det sagt, gott och folkom, så ses vi nog igen på lördag eller söndag. Beroende på när den videon kommer ut. Då det faktiskt är Mashop-event. Det är Community Day på lördag som sagt. Mashop-Community Day. Oh, kolla på den där lilla rackaren! Den är också med i Sinnohstone... eller vad säger jag? Sinnoh-challenge-eventet. My god. Det är inte så här. Det är inte jätte... Nu tar vi den med en ultravol. Det är ju inte ett jättesvårt event med tanke på att nästan alla utav de här pokusarna faktiskt har spånat här precis utanför kontoret på bara en halvtimme liksom. Så då har vi ytterligare en sån. Sen är det ju som sagt då, några utav de här pokusarna som är i det här eventet måste man plocka ifrån battles. Det vill säga två stycken som är shadow pokémon som man måste plocka ifrån battles. Så därför måste man ut och battla också gott folk. Amen. Med det sagt så tackar vi för oss här nu. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Antingen då vi blir 42 eller i Matchup Community Day. Det får vi se. Ha det bra nu. Hej då.